Hallå där och välkommen ännu till en ny festivalvlogg. Det är dag 2. Dag 1 är redan avklarad och den var förbannat rolig. Nu, det första jag ska göra det är att jag ska gå ut och väcka pappa som ligger och sover på altanen. Men jag ska göra det på ett litet annorlunda sätt. Ja, reaktionen var ju inte riktigt som jag hade väntat mig när han skulle vakna. Men han vaknade jag och bara, vad fan hände liksom? Ja, jag fick vatten på mig, tänkte inte så mycket. Men jag skrattade ju som en jävla gris, tänkte jag säga. Men nej, han vaknade i alla fall och så la han sig i nästa stol, så han sa inte ett ljud. Men nu är det dags för festival, dag 2, så ja. Ja, men det blir nog kul idag med, så att som imorgon. Som igår, ja. Så där, nu sitter vi äntligen i bilen igen mot Törrebrofestivalen med en gång. Och så, ja, inte helt med en gång, men vi ska sätta oss i hamnen lite, dricka lite öl sådär innan vi går in på området igen. Innan allt är roligt börjar igen. Och du är redo igen, Julia? Yes, jag är redo. Då kör vi. Kom ha mig uppe hela natten. Svårt att spela rent när man seglar på smutsiga vatten. Jag tror jag har tappat takten. Var mig spela rent, men så tog jag dig i akten. Hon har mig uppe hela natten. Svårt att spela rent när man seglar på smutsiga vatten. Jag tror jag har tappat takten. Var mig spela rent, men så tog jag dig i akten. Du gav mig mer än vad jag kunde hantera. Nej, men det var som fasen. Är du här då? Ja, klockan är bara... Vad har vi klockan? 7 snart. 7? Ja, här sitter vi och förkrökar lite. Bakom en buske. Bakom en buske, det lät väldigt otäckt. Bakom en buske. Vi kan sätta oss i busken. Skål då, dag 2. Skål. Skål då. Och Andreas och Färg kommer alldeles strax. Vi är iväg och gör lite privacy och Färg serverar runt omkring någonstans som vanligt. Han hittar oss inte säkert. Nej. Ingen Färg i sikte. Nej. Och kanalen har vi här bakom också. Trevligt. Snart går vi in på området igen. Hej. Hello baby. Nej. Här sitter ni i busken och... Ja, men... Man saknar personen. Så gosigt. Vad har du elefantkapsen? Vänta, är det en bräda där jag känner igen? Var är han? De gick för att... De är iväg och gör lite privata grejer. Vilka är de då? Andreas. Utan Very nice. Är du taggad ikväll? Yeah. Som vanligt. Då var vi inne på festivalområdet igen. Va? Du kände det här lite? Ja, det andra numret har vi tagit. Det här var tidigt. Jag bytte och gjorde bara tidigt. Byta nummer nästa. Cause you wanna know, cause you wanna know.
Då sitter vi vid kyrkoplatsen igen då, som igår, och chillar lite med mat och sånt. Man känner sig helt dum då efter. Ja, du snackar bara. Hallå, det var det. Vad jävlar med vad stort du gapar då. Peace man, peace. Peace man. Just ring some bell. Just ring some bell. Jocke, vill du se Icona Pop? Ja! Gillar du Icona Pop? Jag har hört en låt. Du har hört en? Absolut. Jaha. Julia, gillar du Icona Pop? Gillar de jättemycket? Alltså, jag lyssnar inte så mycket på dem, men när jag väl lyssnar på dem så är de jävligt bra. Ja. Du är där igen. Du vill ha öl bara? Öl. Öl, ja. Öl. Ja, öl. Det... Nej, Icona Pop kan vi lyssna på. Det låter bra. Öl är öl. Fina grejer. Och vad vill jag ha? Jag vill ha både och. Öl och Icona Pop. Öl och Icona Pop. Ja. Och mat senare. Jag vill slänga upp det på scen då så du får Icona Pop. Vad sa du? Slänga upp det på scen så du får Icona Pop. Ja. Jag tar med mig kamera, så nej. Du är så jävla lång nog så du kan ju liksom kasta upp mig där. Och så, ja, precis. Och få lilla samtal där borta. Men var det fänis då? Ja, det blir inte så mycket filmat just idag, men imorgon blir det fullsmäckat i alla fall. Vad jag kan tänka mig. Men Icona Pop är ikväll i alla fall. Det ser vi fram emot.